hot och finter ska vi titta på. Om jag slåss mot dig där som tittar på nu, så kan jag ha en idé om att jag ska slå ett slag på ditt huvud, och då blockar du kanske med att höja din sköld. Då öppnar sig en lucka på benet, så jag slår först på huvudet och sen på benet. Problemet med det är att varje gång jag slår så öppnar jag mig. Om jag inte är uppmärksam på edge och measure, vem som når vem, så kan jag bli slagen själv då när jag håller på att slå hela tiden. Det går också massa energi. Så det är bättre att man gör ett hot. Man får det se ut som att jag ska slå någon i huvudet. Nu kommer motståndaren att frysa till lite grann. Så det är inte bara som ett vanligt slag som inte blir av, utan han kommer vänta lite på smällen där i någon millisekund. Så han håller kvar sin sköld en bit upp. Och då kan jag hämta igen i lugn och ro och slå mot benet. Eller jag kan gå mot offside head. Och då ser han ut så här, kanske. Och då kan jag slå på den sidan. Jag kan alltså offside head, kan till och med ta ett steg här. Hämta tillbaks och slå. Så att det gäller att få motståndaren att förstå att nu kommer ett slag här. Så kolla först. Ett hot, passera edge och measure, hota och tillbaka igen. Och se hur parerar det motståndaren. Lyfter han skölden eller parerar han med svärdet? Och var blev det en ny lucka? Det blev en ny lucka på benet när jag gjorde så. Går in, bryter edge och measure, hotar. Ser att han gör samma sak. Och slår på benet. Då kan vi ta lite varianter på det. Det är samma video då egentligen. Ja. Om du hotar mig då. Yes. Så nu är Krake vid edge och measure. Så att han kan nå mig om han tar ett litet steg fram. Just det. Då plockar jag här. Han kommer ju slå mig i huvudet, så jag måste ju upp med grejerna. Nu backar han ut igen. Och tänker, var är luckan? Till exempel på benet. Okej. Antagligen kommer jag parera precis på samma sätt nästa gång. De flesta fighters har ett sätt att parera vissa slag på. Så nu vet han det. Och det är lugnt, då kan han gå in och hota där igen. Och sen slår han på benet. Ja. Nu prova att hota någon annanstans. Först in, parera edge measure. Passera edge measure, hotar benet, går ut igen. Sen gör man samma sak. Ja. Och det här är ju inte, alla har inte samma mönster, så man måste ta sig tid i varje match och läsa av motståndaren. Hota på lite olika ställen och se så att det fungerar och vad man kan slå efter att man har hotat. Det kan också vara så att jag inte riktigt uppfattar hotet. Så Krake hotar lite slarvigt här. Jag upplevde inte att det var något hot. Då är inte det mitt fel, utan det är Krakes fel. Han måste hota, han måste sälja in hotet så att jag reagerar på det. Man får göra det lite tydligare nästa gång. Nu känner jag att kroppen är med mycket mer. Det kommer ett riktigt slag här. Och då är jag inte rädd att plocka. Vi kan ta så här också. Om du hotar på armen, det är ganska klassiskt. Många slår så här. Han kommer parera så här. Det blir en lucka in där. Ta sig tid. Ja. Okej. Alternativ på det där, det är om jag nu ska hota Krake. Det står vid edge measure. När jag hotar så backar Krake. Det var ju tur att det inte slog nu, för det hade sett ut så här om jag backade igen. Därför är det bland annat viktigt att inte slå det första man gör, utan hota vid edge measure och gå ut igen. Nu noterade jag alltså att Krake backar. Vi kan ta en gång till. Jag hotar och backar. Okej, han backar så långt. Då kan jag ta ett steg nästa gång. Jag hotar, tar ett steg och sen kan jag attackera igen. Kanske. Eller ta ett steg och hota där inne för att se att han får en reaktion, någon slags block. Ytterligare variant. Det är också därför man ska in och ut ur edge measure och inte slå direkt när man hotat första gången. Det är att motståndaren kan vara en counter shooter.
Han kommer slå mig, han står beredd på att så fort jag gör någonting så slår han mig i huvudet. Så vi gör så att jag slår en onside och du drar med en onside. Okej. Om jag då inte slår ut slaget så mycket, då har jag ju större chans att ha bra defensiv. Okej, han slår mig på skölden där. Då kan jag notera, om du slår och så stannar kvar med svärd där. Jag jobbar en hota först. Så, nu ser jag att det blir en lucka in här. Okej, så vi tar det från början. Jag kommer först gå in och hota, han counterslår mig. Jag går ut. Sen går jag in och hotar, han counterslår och jag slår honom i den luckan som finns. Jag har alltså lurat honom, det är en counter på hans counter. Det klarar jag från början. Head to measure. Okej, då har jag läst av det. Och så går vi in igen. Så kan det vara. Och det här gäller ju alla olika ställen man kan slå på. Att han kanske counterskjuter överallt. Så det kan man gå igenom i lugn och ro om man vill. Den sista varianten är ju att han helt enkelt inte reagerar på hoten därför att han inte har förstånd att förstå faran. Jag går in och hotar och han blockar inte. Oj. Ja, det kanske bara är att slå rakt in där då. Ja, bara. Så kan det vara. Det är väl lite grann om hot och finter. Det är viktigt att hoten verkligen känns. Att om man bara slår med armen så här, då en erfaren fighter känner inte att det kommer ett slag. Därför är det viktigt att påbörja ett slag precis som du skulle ha gjort när du slår. Sen avbryter du det. Det är ett bra försvar. Å andra sidan är det också så att i en turnering är folk ofta väldigt spända. Så man kan till och med utanför range göra lite så här. Man ser ändå hur någon hade tänkt parera. Tänker han parera huvudet här med skölden eller med svärdet? Då kan man stå och flina och tycka att det var inget riktigt slag. Men du har ändå sett om man parerade lite med skölden eller med svärdet. Och då ser du vad den nya luckan är. Parera med skölden, eller slå på benet. Parera med svärdet och slå på armen. Så ta tid på dig, tålamod, läs din motståndare. Ibland kan man behöva hota på flera ställen innan man verkligen slår. Då får man glömma var du har läst någonstans. Det kan vi återkomma till en annan gång. Bra, jag hoppar det.